sex med massa pojkar. Barn! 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 Med barn alltså! Fitta. Det här är inte sant. Lovar du mig att hon inte har gjort någonting med dig? Aldrig med mig. Lovar du? Nej, ja, absolut inte pappa. Men hon har alltså haft ihop det med massa... Var det på skolan när hon gick på skolan eller? Det var när hon jobbade på skolan. Var det när hon jobbade på skolan? Inte efteråt eller? Hela. Hela tiden. Hon älskar dig! Oj. Men han... Men Anders han går väl... Han gick väl på skolan också? Väl? Gick inte Anders på skolan? Han trubbar du väl? Ja. Ja, han gick väl på skolan? Ja! Han måste ju... Han gick ju på skolan. Kommer han på festen? Han ska ju spela. Han har ju gått... Han har ju varit elev på skolan. Jävel. Jag kan inte garantera något, men vi måste ju undersöka. Det var han som borde vara där. Ja, jag vet inte. Men pappa, det här var ju fruktansvärt. Men... Vi måste ha ett bra kalas. Hur som helst. Det viktigaste. Ja. Jag måste fortfarande skryta för Tommy Prins. Definitivt. Du måste hålla masken. Ja. Ingen får veta någon. Nej, absolut inte. Vi ska... Men det kan vi lösa sen.
Först ska vi se att göra ett bra kalas. Är du överens om det? Ett bra kalas. Ska bli grymt. Ja. Okej. Okay. Ja. Och nu är det jag som ställer sig till reglerna. Så fram med alla ljusen på bordet och tätta allihopa. Ja. Jag har tätt allihopa, men jag ska bara tända den här. Hon är äskad, hon är med på den.